Fem. När de möts på förmiddagen över en het kaffepanna på Lilla Börsen berättar Cardell inte hela historien för Winge och nämner heller inte Carsten vikare vid namn. Icke desto mindre har han sällan sett Winge på bättre humör. Jag känner hur vår lycka vänder, Jean Michael. Det var ett gynnsamt sammanträffande och du kunde knappast förvalta det bättre. För första gången vet vi någonting bestämt om Karl Johans person. Han är ung, han kommer till Stockholm någonstans utifrån, han saknar börd men drömmer om större ting och söker upp en guldsmed för att fabricera sig ett adelskap. Kadell, som haft längre tid på sig att smälta informationen, har lättare att behärska sig. Allt det där är gott och väl, men jag förstår egentligen inte hur någonting förändrats. Vi vet fortfarande inte hans namn och utan det vet vi ingenting. Kanske smeden som tillverkat ringen minns honom? Vinge skakar på huvudet. Det finns allt för många och de flesta som skulle åta sig den typen av uppdrag är bönhasar, alltså smeder som arbetar utan skråets medgivande och vetskap. Deras namn lär bli lika svåra att finna som Karl Johans eget. Och även om turen skulle vara på vår sida kan jag inte förstå varför Karl Johan skulle ha uppgivit sitt namn för någon av dem, varken det han fötts med eller det han ämnat ta sig.” Kadell slår ut med armarna i en uppgiven gest. ”Då är det som jag sa, saker och ting är som de var, och vi är inte närmare gåtans lösning. Både ja och nej. När jag först såg ringens vapen var det någonting som kändes märkligt bekant men jag kunde för mitt liv inte komma på vad. Allt jag med säkerhet kunde säga var att vapnet inte tillhörde någon ett med svenskt sköldebrev. Nu har vi fått en förklaring. Karl-Johan ritade det själv. Nå, och? Jag vet inte. Jag behöver mer tid att tänka. Ute på torget piskar vinden snörök genom gränderna. Kardell sträcker ut sin ömma rygg, missbedömer underlaget och ramlar baklänges med fäktande armar när luftströmmen griper fattigans rock och hälarna slinter på isfläcken. Han svär en dyr ed från snödrivan i vilken han landat. Världshuset Gyllene Solen ligger inte långt härifrån. Snön och kylan gör mig törstig. Jag vet att du skyr starkvaror, men en drucken man tänker annorlunda än en nykter. Om det finns någonting inne i din stora skalle som inte kommer ut av sig självt det är det med brännvin det ska skakas loss. Vinge öppnar munnen som för att protestera, men ändrar sig och ger Cardell en liten bugning innan han bjuder honom en arm till hjälp att resa sig. Cardell låtsas ta stöd i uppskattning över gesten, fullt medveten om att ens en bråkdel av hans egen vikt skulle ha vält Vinge över ända, lika lätt som om han varit ett litet barn. Inne på Gyllene Solen ryter en eld i sitt tegelgryt, gnager i vedträna som knäpper och spricker när deras märg blottas. En ankarstock och en kil ost gör två koppar het choklad sällskap. Och strax kommer också rött vin i en kanna med två grunda koppar. De skålar och kadell ropar in mat. Med nästa kanna kommer en ragu, resten av en mager har under ett täcke av sås. De dricker glas efter glas och Kadell, som inte kunnat undgå att undra vilka effekter berusningen skulle ha på Cecil Winge, kan med besvikelse konstatera att han bara tycks bli än mer tillknäppt. Svårmodig, rent utav, trots att en lätt rådnad har börjat spridas över de bleka kinderna. Det förvånar Cardell att det blir Winge som öppnar munnen först. Låt mig presentera ett problem för dig, Jean Michael. Om du älskar någon mer än dig själv, är det då inte förnuftigt att göra allt som står i din makt för att garantera den personens lycka? Kardell rynkar sin panna och ruskar av sig en rysning. Jag vet inte mycket om sådana ting. Det gör du visst. Det är inte möjligt att vara människa utan att på ett eller annat vis ha ställt sin inför den problematiken förut. Kadell känner en kittling längs sin armstump och vänder sig mot elden när han svarar. Den sortens känslor leder inte till något gott. Den du älskar lämnar dig av en eller annan anledning och du mår sämre än du gjorde förut. Det är ett klokt svar och mycket relevant för mitt resonemang. Låt mig så ge ett konkret exempel på vad jag menar. Ponera att en man får veta att han är döende. Han vet att hans kärlek till sin hustru är ömsesidig och att hans död skulle innebära en katastrof för henne. Tanken på hennes liv efter hans begravning plågar honom natt som dag. Han ser en ensam änka gå klädd i sorgeflor och jaga alla friare på flykten med minnet av sin döde make medan hennes ungdom förgår till ingen nytta. Han funderar över om det finns någonting han kan göra för att hindra detta från att ske trots att han inte kan avvärja sitt eget öde. Är du med mig så långt, Jean Michael?” Cardell nickar stumt. Vinge sträcker sig efter vinet, tömmer sin kopp och fyller omedelbart på den tills rågen hänger mot kanterna. Den döende mannen känner sin hustru bättre än någon annan. Han vet vad hon föredrar och vad hon finner motbjudande. En kväll på en bjudning träffar han en ung korporal vid armén i uniform och med svärtade mustascher. En stilig kar med framtiden för sig. De inleder ett samtal och den döende mannen konstaterar att korporalen inte bara har fysiska företräden, utan även är en rejäl kar med gott huvud och hjärtat på rätta stället, med en ungdomlig godtrogenhet som klär honom väl. Den döende mannen bjuder in korporalen till sitt hem och gör sig snabbt till hans vän. Han presenterar korporalen för sin hustru, vars melankoli inför sin makes annalkande slut skänkt hennes skönhet någonting sublimt. Han noterar att detta inte heller undgår korporalen. De börjar umgås tillsammans allt oftare och den döende mannen börjar hitta förevändningar att lämna sin hustru ensam i korporalens sällskap. Det tar lång tid och mycket ansträngning men omsider börjar ömsesidiga känslor att spira dem emellan. Den döende mannen ser framför sig hur de två, som båda håller av honom, kommer att torka varandras tårar den dagen han drar sin sista suck och gå vidare tillsammans mot en gemensam framtid, ett äktenskap. Vinge sluter ögonen och kastar huvudet bakåt så att hårpiskan snärtar mot ryggen när han tömmer sitt glas. Barn. Han hostar till när vinet hamnar i vrångstrupen. Kardell stirrar på honom med fasa i blicken. Du gjorde det här. Är du från vettet? Jag gjorde det, Jean Michael, och det finns ingen anledning till att det inte skulle ha fungerat. Förutom att levande människor inte är bönor på en kulram eller siffror i en liggare. Det skulle ha fungerat, sa Mikael. Hade min hosta inte kvävt ljudet av deras älskog och jag låtit dörren till sängkammaren förbli stängd, skulle jag ha upprätthållit charaden ända till slutet, så som varit min avsikt. Men det finns en skillnad mellan att ha planerat en sak och att se den med sina egna ögon. Jag lämnade vårt hem samma kväll och begav mig till Roselius. Och det barn som kommer, är det du som är fadern eller är det korporalen? Jag vet inte. Utanför fönstren passerar skuggor genom gränden, dubbelvikta i backen mot torget, bakåtlutade och med armarna utsträckta för balansens skull. En ny stock läggs ovarsamt på brasan och sänder ett gnistregn över golvet. Kadell kommer snabbt på fötter för att stampa ut dem med pigans hjälp. För helvete, flicka, var lite varsam! En gnista är allt som behövs. Vinge sitter kvar orörlig. Cardell ger honom en orolig blick och slår sig ner igen. Och hit med en sup när jag törstar ihjäl för satan. Det är inte bara golvet här som är torrt som fnöske. De dricker tillsammans och timmarna går. Gyllene Solens rum fylls och töms. Kunderna ramlar in från kylan dricker kälen ur kroppen, stojar och skrattar. I en avskild kammare spelar man kort och summor byter hand till jubel och svordomar. Krögaren Olof Myra, uråldrig och krum som vore hans bild sprungen ur själva träbjälkarna, låter dem sitta i fred medan midnatt rycker närmare till ingen nytta. Och nu, Jean Mikael. Vinge kan inte tala rent längre. Kadell känner golvtiljorna gunga som ett skeppsdäck. Med ett vidskepligt ögonkast försäkrar han sig om att väggarna rymmer fönster och inte kanonportar och att det som finns bortom dem är stadens gränder och inte Svensksunds vågdalar. Nu återstår bara det sista. Vi dricker bleka dödens dryck och är tillbaka där vi började. Lika kloka som tidigare, men åtminstone mindre nyktra. Myra! Två supar brännvin innan du köras på porten. De höjer sina glas. Skål för att gå i cirklar! Skål, Cecil Winge! Min idé var kanske inte så god som den först hedde sig, och med tanke på hur bra mina idéer vanligtvis är, borde jag ha kunnat räkna ut det med ärslet. Säg mig, vad händer? Du är ju alldeles blek, har du satt i halsen? Vinge ser tomt ut i luften plötsligt nykter som den dag han föddes. Uh, vänta, vänta. De svarta pupillerna skuttar fram och åter mellan ting Kardell inte kan se. När blicken hittar fokus är det rakt på Kardells rödsvullna ansikte. Arslet. Förlåt? Arslet. Jag vet vem han är, Karl johan Kom med mig.